Det har länge pratats om digitalisering, att hela samhället måste ställa om. Att företag och inte minst offentlig sektor måste anpassa sig och utnyttja de digitala möjligheterna. Och så nu då, under coronakrisen, så har digitaliseringen på vissa områden tagit fart. I dagens samtal så har vi med oss Stefan Larsson. Du är både jurist och rättssociolog och forskar om digitalisering och datadrivna marknader. Välkommen. Tackar, tackar. Hur ser du på den här snabba digitaliseringen som pågår just nu under coronakrisen? Det finns flera spår. Men första aspekten jag tänkt på är ju alltså att den är så hypersnabb just. Att vi liksom lite forcerat måste trilla in och använda digitala verktyg. På ett sätt som tidigare kanske varit mer passivt förberedande, förberedd kapacitet. Vi pratar om digitalisering, men nu är det liksom så här i vardagen. Alla måste trilla in, vilket är, det går mycket snabbare än någon har planerat för, men det är väldigt intressant att följa. Men både för och nackdelar ska väl sägas så, såklart. Mm. Vad finns det för risker och utmaningar med, med den här snabba omställningen då, som vi ser? Um, utmaningen är väl dels, en sak är ju kapaciteten. Har, har vi den om, uh, om vi liksom, uh, hundrafalt så mycket använder de här tjänsterna? Har vi liksom bredband? Har vi uh, prylarna hemma? Att vi inrättar kontor hemma och sådana saker. Eh, och andra sidan så får vi väl ändå liksom på den positiva sidan säga att eh, vi lyckligtvis i Sverige har god kapacitet för liksom, internet, och bredbanden, fiber och allt sånt där som har varit en politik länge. Liksom. Och den kommer ju påverka väldigt mycket kring eh, ja, hur utbildningen fungerar eller inte fungerar, eh, hur arbetslivet fungerar eller inte fungerar och även liksom, eh, delar av vården som nu på något sätt också stressdigitaliseras, kan man säga. Eh, så att, och vilket också ska säga är väl att ibland har digitaliseringen tidigare pratats om lite som en, en lite mer perifer teknikfråga bara. Liksom, hamnat i, i de tekniska diskussionerna i medierna. Men nu kan man ändå se att eh, ja, hur plattformarna funkar eller inte funkar, eh, hur eh, vår data, rollen vår data för spårning och rörelsemönster och sånt där. Det är liksom väldigt centralt för de stora politiska frågorna om, om arbetsliv, vården, skolan till exempel. Utbildningssektorn träffar ju oss på, i akademin i högsta grad också såklart. Mm. Och just du säger spårning, dataspårning. Nyligen så skrev du en debattartikel tillsammans med ett par andra digitaliseringsforskare just på det här temat. Då. Så frågan är de här pandemiapparna, är de ett hot mot den personliga integriteten? Mm. Det, det akademiska svaret är ju alltid, det beror ju på. Alltså, och det är så mycket, alltid med liksom datainsamling, övervakningsfrågor, det avgörs i det, i det finstilta kan man säga. Så att, hur, hur hanterar man personuppgifter? Är det personuppgifter det handlar om till exempel? För det finns ju också en till exempel teleoperatörernas sätt att se hur folk rör sig i geografin är ju någonting man utvecklat metoder för över lång tid. Liksom. Och där har man också säkerhetsventiler på en aggregerad nivå, det vill säga att det är anonymiserat inom vissa liksom, geografiska fält. Ett visst antal telefoner måste finnas inom det fältet. Så att Den typen av eh, geografisk aggregerad nivå är inte, oftast inte problematisk. Liksom. Så att den är väldigt användbar för att se gruppers rörelse. Det var väl något exempel där på hur, hur folk reste nu i ja, påskhelgen, hur svenskar reste. Och då var det var något samarbete mellan Telia och Folkhälsomyndigheten om jag förstod rätt. Precis. Det är ju, ja precis, för att se på aggregerad liksom, gruppnivå om folk håller sig i stan eller åker de till Österlen eller vad gör de? Liksom. Och den är inte, inte integritetskänslig i den meningen för att man, träff, man får aldrig någon individidentifiering på det. Det vi tittade på i artikeln och lite mer bekymrat kan man väl säga är ju att om man tittar internationellt så finns det en rad snabba förslag på hur man ska spåra individer och se till att de håller sig på en viss plats och använder liksom teknikens alla möjligheter för att kontrollera folk. eller liksom Ansiktsigenkänning, geografisk information men även publicera sjukdomsuppgifter på nätet har vi sett i Sydkorea till exempel. Så vi tittade på lite sådana exempel för att avgöra lite vad, vad, vad liksom, vilka typer av eh, avvägningar bör man göra om man nu ska använda det i en europeisk och en svensk kontext. För det pågår såklart eh, mycket diskussioner i Europa och, och Sverige också. Då. Eh, påtagligt kan man säga i spåningen om man tittar internationellt är ju att de metoder man använder avslöjar lite vilka grundläggande värderingar som finns. Alltså hur ser vi på mänskliga individers rättigheter i tider av att man vill spåra en, en, en virusspridning. I, I Europa och Sverige har vi liksom en tradition av individuellt bestämmande, egentligen grundläggande rättighetsstadga som säger att eh, rätten till privatliv är väldigt stark. Så att, eh, man måste balansera den, den ska balanseras väldigt tungt på vågen liksom, innan man gör, inför åtgärder för att spåra folk. Om man tänker sig ansiktsigenkänning i publika miljöer, i publika kameror, det, det skulle se som extremt långt. Liksom. Det skulle inte vara förenligt med svenskt och europeiskt sätt att reglera det. Vi ska ha en full förståelse för att det är en väldigt svår, liksom, i tider av panik eller i tider av extrem stress, göra den här balansen, eller liksom, reflektionen, eller eftertanken. Men det finns en appell också för innovation. Du säger att det finns sätt att spåra och användbart följa saker utan att nödvändigtvis eh, direkt kränka liksom, individuella rättigheter. Så där pågår också en diskussion nu. och där, Det finns ju sådana här att använda liksom blåtandstekniken, kan det vara användbart till att följa smittspridningen? Utan att för den skull liksom bygga en extrem övervakningsapparat. Just det. Men du säger också att det finns en risk i själva krisen att, att krisen används som en förevändning att införa integritetskränkande övervakningsteknik. Hur menar du då? Det, det, är ju, det har vi sett i många situationer tidigare, skulle jag vilja att Alltså det finns alltid någon slags legitimitetslandskap för, för liksom, uh, integritetskränkande te teknologier. Så att, så att uh, i tider av kris, de intressen som har velat införa såna typer av uh, övervakningsteknologier ser sin chans. Liksom. Så det finns alltid den här liksom, okej, okay, tajmingen. Nu är det mer legitimt, ses det som, när man ska införa uh, långtgående liksom, uh, övervakningsteknologier. Det tycker jag vi ser också i... Um, uh, jag menar, BBC rapporterar om uh, att Moskva använder just ansiktsigenkänning i publika, i realtid i publika kameror. Och om det nu stämmer och om det är nu är utbrett så är det nog ett uttryck för liksom att här har vi chansen. Så alltså det är någon slags, vad ska man säga, window of opportunity som en, en ledare ser nu att införa just de här teknikerna? Ja, det är det som är så problematiskt, eller det är det som man måste hålla ögonen på när man inför det. För att det är ju, alltså i en, i, en, i en väldigt god värld skulle det syftet att Minska pandemi, alltid var det enda syftet för att införa liksom, övervakningsteknologi. Men, men man ser ju eh, många andra intressen i rörelse samtidigt. Eh, och jag tycker Ungerns exempel med att avskaffa liksom, parlamentarisk makt är ett uttryck för det. Det är inte nödvändigt att, att det kanske känns är det bästa sättet att bekämpa en pandemi. Men, men jag, vi får nog ha beredskap för att det kommer eh, många sådana uttryck nu som tar chansen. Liksom, in the name of liksom, bekämpandet av ett virus. Vi befinner oss nu i ett, verkligen ett historiskt skede. Eh, hur, hur känns det för dig eh, som forskare att eh, vara mitt i detta? Eh, vi snackade lite om det innan. Jag tycker det är en svår, men Också en spännande fråga i någon mening. för att Det är ju, ju som liksom en formativ period. Hela samhället skakas av detta och det är även det globala samhället, eh, kan man säga. Hur vi sorterar stater, hur vi sorterar eh, frågor som vi alla nu på något sätt försöker förstå kring epidemiologi och en rad begrepp som man liksom inte kunde för två månader sedan, nu försöker eh, rabbla på något sätt. Um, så det är ju i någon slags forskningsmening, vad ska man säga, Någonting att förkovra. Det är en lärande period också. Vi måste se vad vi kan lära oss av detta. Det jag tar med mig mest är egentligen, utöver då digitaliseringen som blir superaktiv just nu, att vi måste verkligen förstå och undvika nersidorna. Liksom, eh, plattformsmöjligheter och plattformsberoende kan man säga. Vi använder alla de amerikanska tjänsterna just nu. Vilket tar sina fördelar för att de funkar, oftast. Men också har sina nersidor också, det vill säga kapacitetsbrist eller inte så säkert som, som det sades vara. Liksom. Så allt det där, hyperdigitaliseringen är väldigt intressant. Men sen slås av hur komplext och hur svårt det är. Alltså hur, Från ett akademiskt perspektiv, hur flervetenskapligt det är. Eh, och Det ser jag nog som, en, som lite av en kritik eller som en appell till att vi måste nog bli bättre i akademin på att förvalta det flervetenskapligt komplexa. Det vill säga, Även om de liksom duktigaste epidemiologerna sitter och brottas så tycker det är svårt, så lägger vi på liksom det finansiella perspektivet, och sen lägger vi på det tekniska perspektivet och så lägger vi på det juridiska perspektivet. Och den här perioden ställer alla de här frågorna samtidigt. Och akademin är ju, vi är ju snarare bra på var och en liksom silo att vistas i. Våra publikationsmönster och finansieringsvägar ser ut så också. Och även fakulteten och institutionerna är organiserade på det sättet. Så jag, jag tar det väl också lite som en appell att vi bör nog förbereda vår akademiska organisation på att bli ännu bättre på att förvalta den här liksom flervetenskapliga komplexiteten, för den är väldigt påtaglig i den här perioden. Det får bli de avslutande orden för idag. Tack för att du var med Stefan Larsson och eh, tack för att ni eh, tittat. Och fler forskningsnyheter kring eh, corona virus och spridningen hittar ni på www.lu.se.